Nei, mine venner. Lørdag. Hoppas at ni har det kul. Her vädret excellent. 0 grader och sol. På sjön är nu i princip snön försvunnit och har blivit så en mjölkigt is. Hjärtligt välkommen och tack en gång till att ni tittar på mig, att ni står ut med mig. Jag vet inte så riktigt hur jag kan uttrycka det. Jag reflekterar ganska mycket om vad man tycker när man ser mig på en video. Och jag måste skratta över mig själv också, och jag babblar lite fel i något avseende, men jag tittar en gång till om jag upptäcker några sakfel, så på visar jag dem nästa dag. Tack att ni tittar, och för alla verkligt hjärtliga kommentarer. Idag tycker jag en gång till jag ska nämna staden Huskvarna där särskilt. Ja, lördag. Det blir mer och mer också kul på något sätt. Det är viktigt. Det är viktigt för mig i alla fall, eftersom jag har pratat om någon historia med en esel som inte visste vilken huvudballen på höger eller vänster sidan han ska äta, eftersom han hade beslutat att han inte gör med en enda onödig rörelse i sitt liv. Ungefär så tycker jag är, om jag inte har kul, är det ett, jag måste ha kul. Jag vill inte vara i esens situation. Det är kul som jag väljer. Och det måste ju bygga upp min kula värld i något avseende också. Själva. Men det går framåt. Och jättekul med de videos här. Jag fick ju igen prenumeranter. Jag vet inte så riktigt. Ni kanske undrar vilken snobbe jag är. Och egentligen vill jag dra. Jag drar det imorgon lite grann. Och mig igen. Trots att jag har pratat i princip allting i tidigare videos. Också om den där bilden här bakom mig. Men okej. Okay, tar vi allvarligt för dagen. Nyheter, okej? Okay? Nu sitter jag på här, om jag verkligen har skrivit upp detta. Ja, det har jag faktiskt skrivit upp. Svensk TV. Det var en... jag vet inte, jag hoppas att jag kommer ihåg detta. Det var en... som första nyhet i alla fall hos mig. Att så rubrik, jag vet inte vad var första ordet, men Putin uttalade sig om antirasismen och propaganda, att det är propaganda. Intressant. Intressant. Ni som svenskar tänker kanske på rasbiologiska institutionen där allt började. Och som sen blev Kaiser Wilhelm-institutet. 1:1 övertagen till Tyskland. Och judarna och allting sånt. Man får fundera varifrån ordet rasismen kommer.
Om ni inte är så riktigt klart. Rasismen är alltså en ismen som är gjort för att dela in oss. Alltså den som inte har förstått detta, att i princip alla ismer är indelningscontainer. Så att vi kan, så kan vi skjuta med svenska pansarbrytande vapen mot varandra i våra container. Rasbiologiska institutet i Uppsala kan jag bara säga. Där börjar allt. Och där har jag naturligtvis också den där svängen till psykiatrin. För mig sen senare ursprunget. Oj, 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 oj. Ja. I Tyskland. Tog man upp den där fascistorganisationen, ASOS, eller vad de heter nu. På ett hushåll, för sig. Att många tyskar är på väg dit. Unga testosteronidioter. Men de ska vara dit i alla fall. Alla fattar vi våra beslut själva. Entnazificeringen går så snabbare, kan man säga. Wow. Okej. Det kommer sen. Det kan man egentligen inte så riktigt beskriva så, utan att ingå mer i husets strukturer. Men ja, de är i alla fall, det var en bild och film med unga män som håller en Kalashnikov i handen. Och sådana tarn, sådana, vad säger ni? Ni ser inte tarn, kamouflagegrejer, sådär. Som SS hade också. SS, Sturmstaffel. Kan nog också ha igår lite grann om SS också. Entnazificeringen pågår. Sen måste jag vet inte så riktigt, för att det är komplicerat. Men jag kan det kanske ta upp det igen angående corona. Typ och problematiken och så vidare. Tegnell, om ni kommer ihåg, att han sa ju att den 30 mars kommer en ny coronavåg. Han är väl borta nu och är direkt rekryterat till WHO. Som nu, och det är han ansvarig för detta, vad han alltid har gjort. För att sälja medikamenter, trots att vaccin gäller ju inte juridiskt som medikament i Sverige. Ja, och alla de där stora organisationerna, överallt där svenskarna var. Ja. Alltså, att man inte fattar. Naja. Ja, tyskarna är i alla fall unga tyskarna måste pröva sitt testosteron i Ukraina nu. Det är bra att de går dit. Och så, precis, jag vet inte så riktigt hur jag ska, om jag ska, när jag tar det upp imorgon. Nej, eller ja, kanske ändå med corona. Ja. Okej, vi tar detta med corona i alla fall. Alltså corona. 30, okej. Corona, 30 mars. 1 april blir någon slags omslagspunkt också. Kanske är det därför.
Men jag ville egentligen säga någonting annat. Ni med corona. Hej Olva. Jag borde ha slutat. Leg dich mal nochmal hin, Mäuschen. Hä? Wir gehen gleich raus. Hä? Wir gehen gleich raus. Ni 30 mars. Nya coronavåg. Och sen test och allting, va? Nu pratar jag bara för Stockholms landsting. Om man så vill. Alltså, tillbaka till PCR-testet och som inte visade någonting, va? Ja, nästan vill, nej, det kan jag inte göra. Det skulle vara för personligt. Ni som tycker att PCR-testet visade någonting. Ja, det är ju nu sagt till och med till WHO att det inte visade någonting. Och ändå fanns corona och allting sånt, va? Jättekonstigt egentligen. Men det vill jag inte prata om. Ni som vet hur PCR-testet fungerar, så kan jag säga systemet är samma. Systemet är precis detsamma när du går till cancervården i Stockholms landstinget. Då gör man en test. Okej. Okay. Och den försvinner. Och ingen vet ens vad det är för test. Och sen säger man att man jämför olika cancerprover med andra och tar därefter den bästa behandlingen. Ja. Ni får fundera. Jag kan bara säga lite cyniskt. En död cancerpatient har husse ingen nytta av. Vad som kommer upp, vad vi har käkat för medikamenter, under vilka och så vidare och så vidare. Hallå Tria. Men som sagt, jag tar nu bara cancertestrutinerna och efterföljande följder upp angående landstinget. Jag tror, nej, det skulle jag inte säga, men annars skulle jag tro att hela Stockholms landsting, alltså inte, alltså och de strukturerna där. Det är organiserade kriminalitet. Och de cancerpatienter, vad vet jag, som med lite bröstcancer kanske så där, de tar sen hur många år, alltså 5 år måste man göra eller ska man göra och sen därefter får man välja själva om man tar HCs medikamenter vidare varje dag. I rädslan att få cancer igen. Ställ dig själva frågan om någon har en vinstintresse och kan skriva på dataskruvor och låta cancertestet få samma resultat som en PCR-test. Och det ska inte stoppas omedelbart. Jag vet, ja, det är allt så bra och det är allt så förbildligt. Och i Sverige, vi skulle aldrig göra så. Men ni har helt andra saker. Ni tänker inte efter. Och vill inte tänka efter. Men nu ser ni hur eran gamla stan och Biltema samhället, hur den förnyas. Och alla inte, det finns de som är en tydligt förlorare. Om de inte börjar verkligen självreflektera.
alt. Von Auschwitz Gulte. Sverige. Herr Eng. Kuskade bara dessutom. Entnazifisering. Hur gör man en kul entnazifisering, eller hur? Naja, kan jag vara ett anspråk? Jag måste tänka ut mig någonting. Ännu bättre kanske än här, den här. Den är ju nu nästan färdig och den blir sen naturligtvis använd mot Tyskland. Då kommer man, detta är jättebra. Jag har redan allting klart. Det är ju, jag säger, det är inte någonting annat sen än här. Men jag tror jag träffar på en socialpsykologiskt bättre situation i Tyskland. Och sen kommer naturligtvis att de förhindrar grejerna, bla bla. Men det är ju allting inbakat, så och så. Det spelar ju inte någon roll. Jag har ju också sagt från början att hier, sådana sociala medier som Facebook och YouTube inte spelar någon roll i mitt handlande i alla fall. Jag tycker nu här på YouTube att det är jättekul. På Facebook, naja. Man träffar lite intressanta människor. Som exempel en finsk kvinna. Hon är bäst nästan, tycker jag. Jag hade en film från Steppi. Han sover och han hade solglasögon på. Va? Och i bakgrunden var lite funkmusik. Och det var från helgen. Det var ju ganska mycket folk. Och han sov ändå där, va? Han sov där och någon satt honom på några glas, solglasögon på och gjorde den filmen. Och den där finska kvinnan, hon tyckte inte det var så bra. Jag håller faktiskt med henne. Jag ska inte mer göra så, eller om jag ser detta så ska jag inte. Han är så en vacker hund, sa hon. Han ska inte ha glasögon. Ja. Jag sätter aldrig med honom glasögon på, ja, garanterat. Men filmen var ändå lite rolig. Jag skickade den till och med till min mamma. Hon tycker om detta, tror jag. Ja, naja. Kanske vi avslutar där idag. Den där PC... Alltså, jag kanske en gång till också till eldgörandet. Jag gör ju ganska många, så typ 3-4 elder per dag nu. Man blir specialist. Wow. Jag tror det är bra att man kan göra eld. Under alla omständigheter. Det tror jag det är bra. Och dessutom är det så totalt konstruktivt. Alltså, så en eld är ju verkligen ens egen baby. Och det är värmen och sen finns kaffeeldar. Jag grillar ju också abborre och allting sånt på överelda. Det finns olika, man måste ha, nu börjar detta redan, att man indelar elden i olika elder och man måste ha detta och detta. Bäst är naturligtvis en eld för allting. Va? Men om man bara vill koka en kaffe, utvecklar jag alldeles nyss en apparat som alltså ur en gammal burk. Hur man kan bara snabbt koka upp ett kopp kaffe. Jättekul. Eller te eller johannesbär, svart vinbärssaft är detta som jag tycker mest om. Det finns tyvärr bara en enda affär som man kan köpa den riktiga. Men de är bra. Ja, okej. Okay. Överallt. Nu går jag. Ah, okej. Okay. Ulva har lagt sig dit igen. Ja, min lilla Ulva. Jag vet inte som säger. Åh, gumman. Okej. Okay. Jag önskar er en trevlig lördag. Jag kommer att ha den. Våren är på väg. De första, vad ni nu säger, blåsippor är under granen.
Jättestora. Wow. De verkar ha mått bra hos mig under vintern. Tack så mycket ni. Jag önskar er verkligen en trevlig dag.